3106 eller 4105 är vad säger den? Vilket värde har du tryggat 2x plus 1 när? Ska vi titta först. Ja. Jag skriver först. Och tryggat 2x är där med 1 som är lika med 2 multiplicerar med x är där med 1 betyder det. Så om vi tittar på A nu då. X är lika med 4. Så om vi har 2 multiplicerar istället av att skriva x skriver jag 4. Det värde för x är där med 1. Så får jag 8 är där med 1. Så får jag 9. Ska vi titta på B. När x är lika med 10. Så har jag 2 multiplicerar med 10 är där med 1. Så får jag 20 är där med 1. Så får jag 21. C. X är lika med 15. Så har jag 2 multiplicerar med 15. Är där med 1. Så får vi 30. Är där med 1. Så får vi 31. Titta på D. Så X är lika med negativ 3 den här gången. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 3 är där med 1. Så har jag negativ 6 är där med 1. Så har vi negativ 5.